Vi har med oss Sven-Erik Bucht som är landsbygdsminister. Jag säger god morgon. Ja, god morgon. Vi har nåtts av beskedet och likaså du att Ingvar Kamprad har gått bort, 91 år gammal. Vad är dina tankar och känslor just nu? Det var ett sorgligt besked jag fick av familjen tidigt i morse. Och inte oväntat. Ingvar har ju haft problem med hälsa de sista tiden. Men det är ju en enorm personlighet, en enorm entreprenör som har gått ur tiden. Men också en människa med ett enormt stort hjärta, en omtanke om den lilla människan. Jag blev ju personlig vän med han och min familj. Våra familjer blev vänner och har varit vänner under lång tid. Och vi har mötts väldigt många gånger. Ja, när var det, alltså hur kom det sig att ni lärde känna varandra och blev vänner så småningom? Ja, det var inför etableringen av IKEA i Haparanda som jag lärde känna Ingvar. Och sen utvecklades till att våra familjer fick en väldigt fin relation och en djup relation och vänskap mellan oss. Så att Ingvar har tillsammans med hans fru Margareta besökt många gånger mitt hem här i Karungi, och efter det har han också besökt, och jag har också besökt hans hem väldigt många gånger nere i Bölse bland annat. Du har ju både haft en professionell men också personlig relation till honom, och han beskrivs ju som mångfacetterad, både hård och envis men också väldigt folklig och intresserad av människor runt omkring sig. Hur skulle du beskriva honom? Ja, om man tar entreprenören Ingvar Kamprad så var han oerhört framtidsinriktad. Det är som ett epitetet kring han. Han alltid sa, nej, nu är det inte frågan om vad vi har gjort, utan nu är frågan om vad vi ska göra. Det mesta är ogjort, underbara framtid som han satte på plats. Alltså det genomsyrade hela tiden. Hela tiden blir bättre, gå in och framåt. Och sen en annan sak som också var speciell. Alltså aldrig jag, utan alltså tillsammans ska vi göra det här. Det var alltid de här, och det är kanske hans karaktär när det gäller som entreprenör och företag som man lärde känna. Men sen som människa, alltså det stora hjärtat, den omtanke han hade om allt och alla runt sig, ja, om den lilla människan. Det var väldigt speciellt med han det. Kan du som landsbygdsminister beskriva vad Ingvar Kamprad har betytt för Sverige? Ja, det är klart att det varumärke som IKEA är, inte bara i Sverige utan internationellt, ett av världens starkaste varumärken, med sprid så mycket positivt kring Sverige och betytt så mycket för inte minst sysselsättning, inte bara i vårt land utan runt om i världen, där människor har fått komma in i ett företag och också det företaget kunna utvecklas från den enkla jobbet till och med kunna bli hela vägen upp till koncernchef. Det finns ju en kultur i det där företaget som är väldigt, på många, många stycken olikt många andra företag. Så att, som entreprenör har han betytt mycket, men jag tycker också att han har betytt mycket för svensk landsbygd, därför att han bryr sig om den lilla, han bryr sig också om landsbygd. Han exempelvis hans hemby Agunnaryd, där inte lanthandeln fanns kvar, så såg han till att det kom en ny butik där och engagerade sig i det, men också satt ihop fonder som ska stötta små och medelstora företag, framförallt på svensk landsbygd. När jag fick det uppdraget som landsbygdsminister så hittade vi varandra väldigt mycket i det här. Vi har pratat många gånger om det här med hur ska vi se till att hela landet lever, och inte minst landsbygden. Stort tack för att vi fick ringa dig, Sven-Erik Bucht, landsbygdsminister alltså, som hade både en professionell och personlig relation till Ingvar Kamprad, som vi har nåtts av beskedet idag har avlidit, 91 år gammal, IKEAs grundare.